Min pappa gick bort i KOL. Den sista tiden fick han lindring och lättare att andas med en sån här, en inhalator. I mer än 100 år har Hjärt-Lungfonden kämpat mot både hjärt- och lungsjukdomar. Nu står vi inför nästa utmaning. Våra forskare vill bygga upp en världsunik kunskapsbank med tusentals prover, röntgenbilder och information. Det här är nyckeln till KOL-forskningens nästa stora genombrott. Men det fattas pengar. Ring Hjärt-Lungfondens röda nummer 0200 89 19 00 och ge en gåva, du också. Tillsammans räddar vi liv.